Filip Örnblom, sista träningen inför hemmamatchen mot Öster avklarad. Hur var det? Det var kul. Det var lätt och avslappnat men ändå lite taggat inför imorgon och sådär, så det var kul. Hur skulle du summera den här säsongsinledningen? Helt okej ändå. Det, poängmässigt så är det klart att vi hade velat ha fler poäng och kanske känna att i vissa matcher att man är värd mer poäng. Som sagt, det är inget man kan göra åt nu i efterhand, utan det är det vi jobbar för i veckorna. Liksom, och poängen kommer nog komma om vi bara fortsätter göra det vi är bra på, liksom, så det är det vi håller på med. Öster väntar imorgon. Det är ett välbekant lag för din del. Hur känns det att möta dina gamla lagkamrater? Det kommer vara speciellt. Det är många av dem som jag har känt i många, många år. Liksom, så, och som sagt, en klubb som jag har spelat i 8 år kanske. Så väldigt speciellt men också väldigt roligt och ja, jag är taggad, jag är laddad. Har du kontakt med några av dina gamla lagkamrater och hur går snacket? Är det mycket gliringar och sånt eller? Nej, jag har kontakt med en del av dem men nej, det är inget sånt faktiskt. Det är mest vänskapligt liksom. Sen vet man att när matchen väl blåser igång så är man motståndare och inte kompisar, utan det kan man vara efter och innan, så ja, det ska bli kul. Vad skulle du annars säga om Öster som lag? Vilka styrkor har de? Moget lag tycker jag, och som jag vet som har varit där i många år, så känns det som att det är ett lag som släpper in ganska få mål och är stabila, bra backlinje och sådär, och även lite spets på vissa positioner framåt, så det kommer bli en tuff match tror jag, men samtidigt så vet jag att spelet vi kan spela kommer nog passa bra också liksom, och ja, det gäller att vi vinner matchen i straffområdena, tror jag, att vi får bort bollarna som i vårt eget straffområde, att vi får in bollarna i mål i deras, så tror jag vi kan vinna den här matchen. Vad behöver vi göra bättre än tidigare för att få med oss en seger? Ja, men det är väl lite som jag sa, lite vassare kanske i offensivt straffområde, samtidigt som vi inte ska bli för naiva och satsa för hårt så att det läcker bakåt liksom. Men jag tror att vi har en liten dimension till i oss i vårt anfallsspel. Så när det väl släpper så tror jag att det kommer komma ganska mycket mål.